Pernilla Wahlgren berättar sanningen om utseendet, orden Bianca inte vill höra. Pernilla är rak och ärlig. Bianca Ingrosso har inte varit blyg med att erkänna de olika skönhetsingreppen hon gjort. Och har man råd, så har man. Dessutom underlättar det för självförtroendet när man ständigt står framför en kamera, menar Bianca. Biancas botoxbehandlingar. I ett klipp på YouTube berättar hon att hon lägger sig under botoxsprutan 2 gånger per år. Och det gör jag bara för att jag står framför kameran så mycket i TV för att jag har börjat störa mig på hur det bara ser så rynkigt ut när jag sitter i synk eller i Talang. Hon lägger också fillers runt näsan, något hon gör för att hon blir så himla ihålig där annars. Hon har också erkänt att hon gjort fillers i läpparna och så kallat tear trough, en behandling under ögonen för att motverka håligheter och mörka ringar. Ryktena kring Biancas skönhetsoperationer. Men många spekulerar att det inte är det enda Bianca har gjort. Entreprenören får därför ständigt dementera det ena och det andra ryktet, nyligen att hon ska ha höjt sina ögonbryn. Måste bara klargöra då detta sägs varenda dag. Jag har ett naturligt lyft vid mina bryn, ärvt av min far glad smiley. Av botox åker de ner och jag ser arg ut, skrev hon i sitt svar i ett försök att tysta all kritik. Men som sagt, har man pengar, så har man. För mamma Pernilla Wahlgren ser attityden till allt vad botox heter annorlunda ut. Pernilla Wahlgrens inställning till botox. Det förklarar hon i en intervju med Amelia, som frågar vad Pernilla skulle ändra om hon var tvungen till det. Om jag var tvungen, det är ju något man bestämmer själv, så det skulle jag aldrig känna mig tvingad till, säger hon och fortsätter. Såklart man vill se ung ut så länge som möjligt, men jag är väldigt emot de som opererar sig och ser konstiga ut. De som är för opererade eller botoxade, det är min skräck.